är tung. Den är helvete. Vilket as. Jag skulle vilja slå in någon i ögat och bara dra upp. Ja, men det är svårt, Robin. Ja, nu stoppar det... in den där i munnen och har den. Som jag gjorde. För han är jävel, han drar ju. Robin, som jag gjorde. Ja, det är det bästa, men problemet är ju har ingen liv. En krok. Det här är riskigt. Det här är, alltså, jag står inte till svars för det här. Jo, det får du göra. Våra munnen är helt öppen nu. Du får inte vara rädd här, Robin. Nej, inte kroksida. Vänta, nu börjar bli lite matt. Det är någon 22 till. Det är bra att gå ut. Det är bara segare. Hade ingen hov eller någonting då? Nej, jag går inte in i någon hov. Det var ju ingenting. Det är kaffe och krokar runt kaffe. Fredda, hur är det? Ja, det här är grejen. Helvete! Säg nu. Är livebait funkar bra eller? Vi måste få upp den här jäveln. Fan, nu skulle vi ha haft en kall med oss att få upp den här jäveln. Nej, men vi kan inte ge sig upp och vi måste fiska. Nej, nej, vi kör ju. Är du sluträddad eller? Ja, lite grann. Jag vet inte hur han sitter. Robban, vårt, här, understa, i munnen, kör det, det är det starkaste. Hade vi ingen extra krok vi kunde sätta in på? Extra spöva kan vi kanske ha, men inte någon extra krok. Men den här jäveln, han vill kämpa då, det här är inte som plåskar. Nej, men vad tror du? Det här är det. En annan. Ja? Det är en annan. Har du upplevt någon gång, Robban? Nej. Därför du är så stressad, du vill inte ta ansvar. Nej. Hon är lite rädd om jag säger. Ja, men Janis har ju verkligen misslyckats. Nej, men det är bara var lite fel med händerna. Jag stack bara ut. Det var för fuktig i händerna, Robban. Det var lite tugg också. Ja. Att du får gå några gånger. Åh, han skulle vara uppe med mig. Han är lite matt nu. Jag vill inte ens jobba en halvtimme med honom. Nej. Jag tror jag tar han som jag vill. Nej, men ta som du vill. Men bara ta in i båten. Jag vill bara stoppa in dem under. Jag vill haka fast. Ska jag hjälpa dig sen? Jo, nu kommer. Jag tar han under sidan. Ja, jag var ju rädd. Men håll ordentligt i. Det är sista krok vad vi har. Så inte lätt. Fick dig igenom han? Jaha, lugn. Hjälp dig igenom. Lugn. Lyft in. Ta lugn. Ta det lugn. Nej, jag får lugn. Han har ju fastnat i båten. Nej, ta lugn. Han är kroken. Nej, låt han gå. Kroken är jävla. Kroken gick ut. Jo. Helvete. Kroken böjdes ut. Robban, filma. Jag tar. Sluta med filmningen nu. Vi måste ta filmen. Jag ska ta upp. Okej, om inte han har filmat.